börjar tävlingen förresten. Och var med, för nu kommer det att gå undan. Titta här, kom ett nummer här plötsligt alldeles ovanför min hand. Hur kan det vara så? Så kan vi göra här på SVT. Nummer 9 blev det. Och då betyder det att det är 9 stycken människor som får komma hit och stå annars. Har min ring runt med och ser löjlig ut och vara hypernervös och darra händerna och ser sköj ut. Oj då, det var ett nummer som fyllde upp hela rutan. Det kallas för helrutsnummer det. Och då ska ni plutta för hela talongen. Inte med det numret ni såg, utan ett helt annat nummer. Då ska vi se, där kom ett nummer till. Och där kom jokerraden. Och nu är det tipsbingo på den sidan. Jokerrad på den sidan. Och under mig har vi V65. Samtliga resultatsresa gick väldigt dåligt. För han är Ego Draxis on the boys. Och Klamydia Ranning och de här olika hästarna, vad de heter nu. Vad heter, har du spelat förresten? Vill du vara med på någonting eller vad håller du på med då? Vad roligt då. Vet du vad du har vunnit då? Precis, det visste du. Så mycket sill. Abba sill, du orkar äta vid ett och samma tillfälle. Då börjar jag nu med en grej, ser du. Har ni chansen? Och det är det första telefonsamtalet. Vad roligt, vad fort det gick du. Vad var det då? Precis. Själv är bäste dräng. Ja, Sveriges Television fyller alltså 200 år och vi ska gratta och gratta och gratta. Jag skulle egentligen sjunga, känner jag, men jag har inte riktigt den tiden på mig. Utan här står jag med en tom bricka, men låt oss fylla på den brickan med program. Tjena, det var från Gröna rum. Jag ska göra om här. Ja, väl. Är det rakt på eller? Ja. Ja, jag går rakt på. Det kan ju vara känsligt det där. Man vill ju inte gå rakt in i skjutbanan hos folk. Sovrummet. Ja. Ja, ja, alla rummen är från 1600-talet. Hela slottet och trädgården, den är ju fransk influerad och ritad av dåtidens mästare Philippe Baptiste. Ja, så det skulle ju vara kul om göra en liten ansiktslyftning. Det skulle vara spännande. Ja, ja. Gå in nu. Jag tutar när det är klart. Jävlar, där var det torrt. Det blev det. Hej då. Ja, du slipper vattna så mycket nu i alla fall. Jaha, jaha, jaha. Så det kan gå. Nu över till något helt annat. Du kan inte låna Rafikis grejer heller, för han är orangutang och det passar ingenting. Du får ha minst 4 par om det ska funka. Och glasögonen kommer att sitta dåligt på dig. Och nej, det blir ingenting. Det spelar ingen roll. Nu är det så att vi råkar bo i ett område där de åker till Österrike. Men vi ska inte dit. Vi är en arbetarfamilj och vi har inga pengar. Tänk på detta nu. Och så är det sluttjatat om detta, okej? Okay? Jag vill åka till Österrike! Du får prata med pappa då. Då får du ta pappa, då får pappa bestämma och då får han ta sina pengar om du får åka med. Punkt slut. Fitt kärring! Vad sa du? Vad sa du? Jag hörde allt vad du sa.
Här är en hel vitlöksklyfta. Lite lätt för mycket. Kom här med årets skörd. Först ska vi berätta att det var naturligtvis Artos som vi sökte i de tre vise männen som fäktades så in i bänken och hade en sån här värja som det skulle vara vise männen och värja alltså. Det var då och nu är nu. Nu ska vi laga mat med humor. Jag lägger den där uppe så här. Gunilla Nyros, du är välkommen till oss här. Ja, så där håller hon på när hon lagar mat. Precis, så där. Och humor och mat går ihop. Hans Alfredsson och Gunilla Nyros har givit ut en bok. Precis, ja. Det är roligt. Det är väldigt roligt med mat och det ska vara humor i mat också. Precis. Och vi ska laga någonting väldigt, väldigt gott. Och här har du din lilla ros. Oj, precis. Ja. Min egen. Alltså, Mikael, fungerar nästan inte. Ja, det gör den inte. Oj, där kom det där. Så sprutar lite hejvilt. Som flickan. Precis, som flickan. Och vi ska laga mat ändå, mitt uppe i alltihopa. Och vad är det vi ska laga? Vi ska laga forell surprise. Och om du tittar, nu ska jag visa dig något. Ta kikarna här, ska du få se de små fjällen. Och då ser man om den är färsk. Nej, Precis, jag tar. Titta. Oj då. Titta mer. Jag kikar här. Ja, det ser bra ut. Precis, det ser väldigt bra ut. Ja, jag tyckte det såg bra ut faktiskt här på fiskens sätt. Ska vi pressa ner den här fisken? Ja, det är pressfisken. Du ser, det är lite trött. Oj då! Precis! Det var visst någon som la någonting. Det är väldigt, väldigt roligt. Vet du vad detta är? Nej, här kommer en till. Precis, där kommer en till. Och det där är roligt. Det är väldigt roligt. Tack ska du ha för du ville komma. Tusen det är också väldigt roligt med matlagning. Och nu får jag, tack för det. Och den här då? Som jag gjorde när jag var liten. Häng på nu och titta på oss på lördag. Det är roligt med sånt här. Nej, nu tar du runt nötterna. Ja, nu har vi klippt ihop ytterligare några grejer. Helt på måfå, jag vet ärligt talat inte alls vad det här kommer att handla om. Mycket har ju sagt om Tom Harald som regissör. Bland annat att han är ett geni. Nu har snart Toms nya film Stefan och John premiär. Och Tom, när du jobbade med Lena Endre i filmen Juleljusen, då pratade hon i en intervju om hur hon kände sig så trygg med dig. Mm. Hur gör man för att skapa en sån trygghet? Man litar på varandra helt enkelt. Man gör inga såna där utspel eller någonting som stör. Vi måste lita på varandra, du och jag. Ska det här funka så måste du lita på mig, jag lita på mig själv och du lita på dig själv. Man måste lita på varandra. Jag litar på dig. Jag litar på dig. Titta, ta emot mig, Anna! Hur gör du för att skapa den tryggheten? Hur gör du då? Vad svarar då? Hej! Ja, då fick du dig en läxa. Gillar du ris? Va? Gillar du ris? Ja. Ris är gott! Ris är fruttigt! Riskakor! Ris är gott! Fy fan vad det här var för ljumskarna. Hoppa, lanta! Herregud, Stefan. Ah! Det är ljud! I tystnad. Nu sitter jag här. Och har dig på konet, förstår du. Och är det så att du så mycket som låter det minsta, så ska jag fan i mig se till att du aldrig får ett jobb i den här branschen. Det kan jag lova. Kom nu med tystnaden. Varsågod. Jag hör inget! Nu till Robinson. Styrbjörn sitter fortfarande på hinken. Jocke, han är... Men Titti.
Titti hon bara är. Jag vill in i tittarnas vy. Välkommen till andra avsnittet av Svenska Robinson. Rykten i flera dagar nu och styrbjörn har sagt att han hade sett den. Jag har inte sett den än. Men så kom Anita full fart och hade sett den då, så, och visade alla oss andra. Någon som har skitit den samma. Antingen har någon, det här kom upp antingen har någon satt den uppifrån gropen och lagt den där med handen så va? Det har varit en del incidenter. Som igår natt exempelvis så var det någon av tjejerna som jag var uppe och bajade. Så jag hörde det tydligt alltså. Och det var det, vet du fasen alltså. Jag var lite överallt alltså. Ingen varken papper eller någonting. Kände ingenting. Jag flugsamlingar, ingenting. Fattar inte vad de gör och grejerna tjejerna. Fan var jävligt smidiga med det de visste. Det är helt klart att någon har lagt den här. Man ser, det går ju skinkspår bort här om man följer detta. Det är ju någon som har rumpat upp hela vägen fram dit och gjort det. Det är helt klart. Det kan ju inte vara min bajskorv på stranden. För att mina ligger ju i påse. Det är Jocke som har gjort det! Så äckligt! Ja, just det. Den är varma nu alltså. Den som nämnde det klämde det. Du, jag ska säga dig att jag har inte haft avföring sedan vi kom hit! Nu är det så att vi har varit på den här ön ganska länge och det har varit folk ständigt runt omkring. Och jag kan inte då. Jag kan inte då. Alltså nu pressar det på. Mitt namn är Anita Brask och jag är 34 år och arbetar som högstadielärare. Jag tror att jag kan vara en god förebild. Kanske framförallt för unga kvinnor som behöver en god förebild. Då ska vi gå igenom kapitlet om det första samlaget. Och när jag utelämnar ett ord så fyller ni i det. Då vet du att du svarar då om jag tittar på dig. Pojken kan tycka att han har för liten, Johan. Kuk. Penis. Båda kan vara rädda för att flickan ska bli gravid. Resultatet blir då ett misslyckat, Edvard. Barn. Ett misslyckat samlagsförsök. Det jag kommer sakna mest är mina elever. Det jag kommer sakna minst, ja, det är nog all amerikansk skräpkultur på TV. Till exempel Magnum. Det är lika bra att jag säger att det är jag som har knött ur med den klumpen där nere. Det kan lika bra vara jag. Det verkar som alla tror att det är jag för att jag. Snälla. Jag förstår väl alla att det inte är du, styrbjörn. Men herregud. Ja, vi ska vara raka mot varandra. Alla har väl bajsat på stranden någon gång. Det är väl inget mer med det. Det är ju inget du behöver bryta ihop för. Jag har aldrig bajsat på stranden. Jag har aldrig bajsat på stranden. Det är en helt naturlig grej som alla gör. Man gör det hemma, man gör det här. Det är ju inte mer med det. Men jag vet inte, jag fick ju rasha allihop där när den grejen var. Och jag
jag försökte bara muntra upp lite och ta det lite från den enkla sidan. Vi ska ta oss tillbaka till Malmö. Allting slutar ju där. Men någon som aldrig riktigt tycks sluta är våran Kristoffer. Jag tänker på en gång du har faktiskt slätat av Ulrika Knutsson. För vi skulle symbolisera det här kyssen. Kommer ni ihåg den förresten? Men det där ångrade vi väldigt mycket efteråt. Vi sa det att det där berättade vi inte för dem. Men det var så länge sedan nu så jag tycker nästan att jag kan göra det. Här hittar jag någonting. Det är en sån där röd fläck som man har. Antagligen någon som har sålt en bild. Det är ju roligt att... De kan det. Än nu. Jag hade någon sån här konstiga steg när jag var liten. När jag liksom hopsade iväg så det här. Mystiskt. Det var något fel. Alltså det var något med gommen som inte stämde. Det var liksom var precis. Vi var för lika tror jag egentligen. Men det där kan vi lämna därhän. Nu är det snart dags att liksom runda av det här programmet. Men innan vi gör det så ska jag försöka att göra en ska vi säga, nästan osynlig passage från den här pelaren här bak. Som jag håller på nu i, jag vet inte, 5-6 minuter bara och så skjuta mig över liksom så där lågt. För det är ju ändå kläder jag har lånat från rekvisitaförrådet här. Sveriges Radio i Malmö. Hasar mig, jag har en jävla dålig kondis. Enormt riktigt sån skitkondis just nu för vi har varit rest mycket. Men jag står här bakom och nu gör jag samma lite sådär hasande åkning över här, lite minimalistiskt sådär. Kämpar och kämpar för mina pengar. Bara 18 000 i månaden för det är en halvtidstjänst jag har på kulturprogramsavdelningen här i Malmö. Jag står här bakom. Hallå! Här är jag helt slut. Se oss nästa vecka. Då ska vi prata om Carl Larsson igen. Ja, här sitter jag. Har precis ätit en lunch i SVT:s lunchsal och mår väl sådär måste jag säga. Men SVT har också gjort program för de som mår ännu sämre. Orups, den här andra skivan finns den här med vit. Välkomna och vi börjar direkt med ett brev. Jag ska kanske säga att förra veckan så pratade vi om krupp och åldersakne. Hur det kan vara att få akne upp i hög ålder. Vi ska börja med vårt brev och det är Gunvor som skriver att din man, han vågar inte skriva själv, men ni ska inte skämmas för att skriva till oss för att vi tar alla brev på blodigaste allvar, ska jag säga. Att han har oerhört fula fötter, säger du. Och du har slått i en bok där det står att man kallar det för päronfötter faktiskt. Och under fästingssäsongen är det inga problem för då går han mest runt i stövlar, står det så här. Men vad ska jag göra nu när man vill ha promenadskor och det blir allt mer höst? Ja. Vad gör man om man har fula fötter, doktor Kai? Jag... Det här är ju... Det här med det yttre har blivit viktigare och viktigare. Jag har ingen aning. Tack. Då har vi kommit fram till ett brev som jag måste säga först hamnade mellan stolarna här hos oss. Det var uppe och vände på Aktuellt-redaktionen och Jan Geo tittade på det men han tyckte att det inte var hans bord som han uttryckte det. Jag läser innantill. Hej, jag heter Kent och jag skriver till er ifrån Grebbestad. Jag undrar, vad gör man med den genanta kulan som oftast laddas ner i pistolen och inte fyras av? Undertecknat en förväntansfull kamrat från Grebbestad. Mm. Jag tror då, Kent, att du menar det här med att ladda ner kulan i loppet och så riktar den mot boven och säger ger du dig? Och han plötsligt ger sig alldeles för enkelt. Vad gör man med kulan? Den nervösa kulan som man kan kalla den också. Och doktor Kai, du har gjort en film på detta som vi ska titta på. Har jag? Det har du. Kommer här.
vilka fantastiska applåder han får. En slammer med Pegasus. Det ska bli roligt att se vad detta kan ge. Nu håller vi tummarna för det här ekipaget betyder... Nej, noll. Då bockar vi av en nolla på första hoppet. Noll. Det var inte mig. Det går... In. Där kom något. Och där. Båda från hästen i 4 poäng. Hittills för Pegasus. Riden av Ernst Lanner. De har varit nästan för bra på sista tiden. Där var nolla. Bara små, små, små. Där kom något. Från Lanner tror jag bestämt. Då är det 8 poäng. Det gör 16 poäng. Och vi kommer in på HM. Och där kommer liten från Lanner. Spännande. Vilket... Oj då, vilket stöd, vilka applåder han får. Ernst Lanner på Pegasus. Nu ska han ut på själva fältbanan. Oj då. Jag tror det var både häst och ryttare i en vacker förening. Varje söndag i snart 20 år har vi fått lära oss att spela golf. Ny golf med David. Vi ska titta lite extra på första avsnittet av Swing It Magistern. Hej och välkomna, Swing It Magistern och den här serien kallas. Och 4 tisdagar framöver ska vi spela golf, ni och jag. Jag heter David och ska ta med er på en ny golfexkursion. Vi ska lära oss 3 slag. Det är Walter Riegner, österrikaren, som har kommit på det här slaget. Alltså det Riegnerska slaget kallar vi det för. Man börjar i en 40-gradig vinkel mot bollen. Man står alltså inte på det traditionella sättet. Tittar upp och så kommer den här ramsan som alla och en var kan nu. Jag har aldrig sett en sån stor kråka i hela mitt liv förut. Och där kommer slaget efter den. Alltså man väntar en stund och så säger man den här ramsan som ska ta exakt 5 sekunder när man slår ut den. Parafrasen på slaget är till stickelslaget. 2 bollar man lägger upp dem så man får inte favorisera någon av dem. Man spelar alltså på den bästa bollen. 2-sam, 4-sam, 4-sam som heter det. Så 2 människor som spelar tillsammans kan slå ut varsitt ekipagebollar som spelar på vilken jävla boll man vill helt enkelt. Om man hittar någon boll också så är det helt tillåtet. Gå på den bollen och spela. Man behöver inte spela heller. Man kan bara gå och snacka lite grann och låtsas liksom bara skjuta klubban framför sig. Allt är tillåtet när det gäller ny golf. Så jag vet till och med någon som spelade golf utan att egentligen vara medveten om det och hörde röster större delen av det året även. Och bodde på ett väldigt trevligt hem och satt i en stol och andades resten av säsongen. Det är en lång historia. Nu ska vi slå det här till stickelslaget. 2 bollar, bäst forsam och så upp. Vänster vinkel på ham. Det här kan ni. Fram mot bollen. Upp och så ramsan. Här är jävlar vilka fåglar det är ikväll. Det var speciell stämning. Och så spelar man på tightlisten 7:an som hamnade längst fram där. Så finns fantomslaget. Man har helt enkelt ingen boll. Jo, man har en boll naturligt, men man slår inte iväg den. Och slipper springa och leta efter bollen för då har man den i fickan. Så bollen ligger där. Foten fram. Samma vinkel, upp och ramsa, men dra tillbaks, skjuter fram foten och slår på Halles Valkus istället. Som har i stort sett samma klang som en boll, men med en enorm smärta som man får lära sig att ta i det slaget. Vi tittar igen, 40 graders vinkel mot bollen, upp och ramsan kommer. Vilken jävla bullfetta detta är. Pang kommer den. Fast egentligen på Halles Valkus alltså då. Vi ska lära oss att svära också. Följ med mig nu ut på fairway så ska vi åkalla de högre makterna. Men vi ska göra det med stil också enligt Walter Riegner, österrikarens princip. Tack ska ni ha. Ja, du gör som du vill. Vad du som vill läsa den här. Och så avslutar vi med en tråkig nyhet. Över 60 plastkirurgiska kliniker har fått stänga i landet. Speciellt är det de som håller på att syssla med penisförkortning då, som lider oerhörda... Ja, alltså det första jag gör ses med, det är alltså preoperation. Då tar vi alltså bort den här biten helt enkelt. Det rör sig mellan 6-8 cm beroende på vilken längd den totallängden är. Om den är runt 40 cm eller mindre. Ja, du ser här, det kommer vara en mindre snopp helt enkelt. Som... Ja, det blev ju inte alls den håsen vi hade hoppats på. Ja, vi har redan tvingat många att gå och vi kommer få släppa flera. Jag tror att vi tyvärr är de första och de sista inom den här branschen. Ursäkta mig, jag sa tydligen fel. Det heter alltså plastikkirurgiska kliniker och
inget annat. Så vill vi komma in med en rättelse också tidigare i programmet här, så sa vi att Esa-Pekka Salonen, att han skulle vara backhoppare. Det är han inte, utan han är backhoppare. Just det. Ska det vara rätt, ska vara rätt. Precis, rätt ska vara rätt. Och så en liten dementering till faktiskt, när vi ändå har det ämnet uppe så här. Tidigare i ett annat program, jag vet inte om det var någon 4-5 dagar sedan, så råkade jag säga så här: nu ska vi gå över till sporten. Och det skulle vi inte göra, utan vi skulle lämna över till sporten. Utan vi rör oss ju inte, utan vi sitter här kvar. God kväll. Det har varit en mycket spännande elitserieomgång. Brynäs tog emot Djurgården upp i Gavlerinken. Vi har fått sett ett stort slagsmål mellan Per Joos och Niklas Falk, och Ove Molin har gjort ett fantastiskt vackert mål. Dessvärre har vi satt sport som vanligt rättigheterna, så jag illustrerar istället. Ja, jag tar väl på mig lite Djurgårdsmundering då, för jag tänkte börja med slagsmålet mellan Falk och Per Joos. Och det är Falk som driver upp pucken över blåa linjen när Per Joos då bara, han trippar honom. Och Falk blir skitförbannad och ska på. Men så, jag förstår direkt att, men sen Joos, oj, det är inget till. Och hjälmen far ju av för Falk och bara, Joos är på honom och bara, fynta! Och Joos åker ut, men i alla fall. Och nu drar jag av med Djurgårdsknacksen, för sen kommer Ove Molins mål och det är ju rackarns jävla skönt. Han lurar upp Stjärnqvist, eller vad fan han heter nu. Han nästan sitter som en macka uppe på läktaren. Och sen så liksom, och bara stänker in den så där. Ja! Ja, tack för ikväll. Vi ses imorgon 21.40. Tack för oss. Vi ses igen nästa vecka. Varsågod, kom med din tystnad. Herregud, Stefan. Men du ska väl inte tala i tystnaden? Tyst är tyst och tal är bredvid. Kom igen, kom in i tystnad nu. Men kom i den. Kom i den! Herregud, Stefan. Men det är fan, du ska inte... Där har du något. Där hade du något. Och det behåller du. Nu behåller du det. Och så kör du i din tystnad. Behåll det nu. Herregud, Stefan. Inte prata. Skapa. Skapa. Herregud. Fan, jag ringer nu. Fortsätt. Du, KB. Herregud, Stefan. Det här blir skitbra. Du måste ställa upp så vi ska åka till Malmö. Hur känns du? Håll käft, vänta. Tyst, vänta. Hon tjatar den här jävla fittan jag har här borta. Jag vet inte. Håll käft!